En ungsjöman Karl Alfred var hans namn. Han for så vida ifrån hand till hand. Han var så lycklig med sitt fria liv. Han hade ännu ej förälskat sig. Som lätt matroser kände han sitt bröd. Hans moder levde, men hans far var död. Han skrev så kär till modern allt ibland och sände pänningar från kärran land. For Dudley, det är en trevlig dag. Där är en sjöman, alltid nöjd och glad. Karl Alfred snyggar sig och går i land med glatt humör och med penningar i hand. Till en teater går Karl Alfred stig. Ty han har gått i land att droga sig. Där sätter han sig upp på läktaren. Då hörs en röst, hello my little friend. Han vänder sig och ser i samma stund en vacker flicka, hennes röda mun. Den ler mot honom och hon viskar sen, come on my darling, följ med mig ikväll. Och när som föreställningen är slut, så går Karl Alfred med den flickan nu. Hon säger, följ nu med din Elinor, så ska du se hur snyggt och fint jag bor. Ut i ett hus upp på Victoria Street, där bodde hon, han följer henne dit. Knapp sitter hon upp på Karl Alfreds knä, då säger hon, ta fram din portmoné. Karl Alfred frågar, vad ska du med den? Hon svarar blott, ta hit den strax min vän. Och i detsamma kliver in en man, en sådan som man ej beskriva kan. Han riktar mot Karl Alfred sin pistol, hand of your money, be quick, you big damn fool. Men vår Karl Alfred fruktar ej hans kul. Han säger blott, jag var så god och skjut. Men nu för fickan tar han portmonnén och boven får den emellan ögonen. Sen säger han till lilla Elinor, adjö för dig, hur sitta att jag går. Men den som denna visan diktat har, det är en ung sjöman som en gång var. Ut i ett hus i tredje våningen i Port Adelaide i Australien.